Det blir två nya låtar idag. Spela lös nummer två och spela lös nummer tre. Vi börjar med nummer två. Vi ska göra några förberedelser först. Spela lös nummer två innehåller tre strängar. Vi ska spela på A-strängen, på E-strängen som vi redan har gjort, men också på D-strängen, D som är Doris. A som är Adam, E som är Eva och D som är Doris. Sen ska vi också variera rytmen lite grann. Första halvan av låten så kommer vi spela både korta toner och långa toner. Och den andra halvan då spelar vi bara korta toner eller fjärdedelar. Så här kommer det gå till. 1, 2, 3, 4. Vi provar tillsammans. Jag räknar. 1, 2, 3, 4. Säker på att det där gick bra. Är du redo? Nu kör vi spela lös nummer två. Hoppas det gick bra, annars får du ju en hel vecka nu att träna på den här tills vi ses. Lycka till!